allihopa, välkommen till en ny vlogg här på Tarva gård. Vilken fantastisk dag vi ska börja med. Jag är ganska slut i kroppen för vi har stått på en loppis igår som... Ja, det tog nästan lite knäcken av mig. Men för det så blir det aldrig vila. Eller ja, men det är ju som kul att göra allt det här som man ska göra. Så att det jag ska börja med nu för att få den extra energi jag behöver är att gå in och mata djuren här på morgonen. Titta här då. Vad det går trälf. Vart är ni? Där. Så varsågod. Så där. Då ska vi snart hämta grejer så att vi kan fortsätta bygga i lagern och bygga hage. Så kan du åka lite till. Sådär. Tackar. Sådär då. Då har vi varit och hämtat ett lass av grejer som vi har fått av grannen. Så att... Det är bara att börja arbeta, Niklas. Jajamän. Känns som jag kommer på en tjock på mig. Oh, hej! Oh. Niklas är iväg och håller på med tvätten just nu, så att jag tänker att jag ska försöka ta mig tag i lite pallkragar som vi hade kvar sedan förra huset och göra en liten kryddhörna här precis på hörnet. Alltså min hjärna, jag vet ju inte hur jag ska göra. Jag ville ju som ha den här, men jag tänker rent krasst kring det här med att klippa gräs och sånt. Jag vill inte ha det mot huset. Men jag vill inte ha den mitt i, för att klipper man gräset då kommer det bli otroligt trångt. Så att nu var jag så här. Kommer det bli så att man kommer vilja göra en hel radda så här? Det kan ju bli fint. Och det kan ju vara välbehövligt. Om man ska odla i de mängder som jag vill göra i alla fall. Men det kan också bli fruktansvärt fult. Jag måste nästan fråga Niklas, som kommer faktiskt upp här uppför, alldeles strax. Min lilla bil kommer där, brum brum brum. Alltså vi är fett oöverens hur vi ska göra. Eller vi är båda två väldigt skeptiska till vart vi ska ha det. Vi börjar surra om att eventuellt ha någonting här uppe. Eller om vi ska ha där borta som jag pratade om från början. Eller om man ska till och med ta det här bak på baksidan.
Alltså typ här någonstans. Men kommer man orka gå runt, för vi har ingen utgång här någonstans. Och så många frågor, så få svar. Ja, nej, men vi får faktiskt sluta ut den här kryddlådegrejen så länge. Så tänkte vi försöka nu ta oss an lite gethage, va? Eller vad säger du, Niklas? Ja, jag är taggad på gethage. Är vi verkligen det? Nej, det vet vi inte än. Vi har ingen aning om vad vi gett oss in på. Vi ska rulla ut staketet och se hur långt det är. Och så ska vi ta ett beslut utifrån det, tror jag. Ja. Ja. Kör hårt. Då jättar vi iväg. Ja, nu har vi i alla fall med ett stängslet som är där uppe. Och det är ju ett sådant här Gunnebostängsel, 1,8 meter högt. Och det räcker ju, om man säger härifrån där vi står och typ bortanför taket. Det vore ju ganska bra med tanke på att vi vill inte att jätterna ska stå på vårat jordkällartak när vi kommer hem någon dag. Så att därför var vi inne på att sätta ett högre stängsel här och sen kanske gå på får och el på resterande bit. Vi kommer fortsätta mäta, fundera lite grann vad vi tror blir bäst. Men det kan funka. Hade ju egentligen tänkt att försöka bygga ihop gethagen idag. Men vi upptäckte att vi hade för lite material. Så att det gick inte ens att påbörja, för att annars tror vi att vi skälper bara för oss själva. Så att då tar vi tag i nästa djur. Och det får bli till kaninburarna som ska vara ute. Det här kanske inte är egentligen den helt och hållet långsiktiga, men tillräckligt just nu för att vi ska kunna få ut dem i alla fall, stackarna. När det finns så mycket god mat ute för dem och så sen så måste de sitta inne i lagorn. Nej, så att vi tar en snabb metod så att de får komma ut. Nu ska Säpe få åka långt. Hela vägen dit ner. Hämta kaninbur. Nu har vi äntligen lyckats få upp den här kaninburen ända därifrån och hela vägen hit upp för backen. Det var en kamp att få han upp på släpet. Nu kommer det bli en ännu större kamp att få han nerifrån släpet. Planen är ju i alla fall att vi ska ställa kaninburen här. För att eventuellt i framtiden kunna bygga en liten kaninhage som går runt så här. Jag tror att det skulle bli väldigt buskigt och mysigt. Så att ja, det är väl planen. Så får vi se hur det går helt enkelt. Sådär ja. Då är den i alla fall på plats. Och Niklas ska snickra bort den gamla dörren ner till. För det ska finnas en liten hage ut till den andra. Och den vill ju vi utnyttja nu när vi har platsen för det. För i förra huset hade inte vi den platsen. Så att nu ska de få stor hage. Och sen kanske till och med att vi ska bygga ut den så att de får hela den här plätten här. Det vore ju helt underbart. Så, då har vi som fått plats på den här. Vi har satt dit lite stenar så att det inte blir lika stort hål emellan så att de kan gräva sig ut. Men vi har ett litet glapp här så att nu ska gubben få jobba dit lite jord så att det blir lite jämnare. Är det du? Är du taggad? Nej, men du kallar mig för gubben. Du stör mig på att jag kallar dig för frun. Jag har varit en gubbe, ja. Ja. Vi ska gå till eran hage. Kom där. Bok. Där. Hopp, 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 hopp. Kom där. Du kan nog bära henne. Jaha, ska vi ta dig då? Ja, ja, ja. Här är ju de här olika träden som ni gillar. Thank you.
har getterna fått vara ute en liten stund på bete i koppel. De är starka krabater, men det kändes som att det där kommer bli perfekt betesplats i sommar. Ja, men det tror jag också på. Det svåraste, det kommer vi att sätta upp stängslet, och det har vi väl insett. Men samtidigt så inser vi att det är bästa miljön för dem där. För det finns ju klipper, det finns gräs, det finns buskar, sly. Mm. Ja, men det är allt som de behöver. Ja, men exakt. Så att vi har sagt att vi går all in för att fixa en hage där uppe. Får vi se hur det löser sig. Vi kanske ändrar oss på vägen. Med de orden så är det ju faktiskt också morsdag idag. Så att vi ska faktiskt till våra härliga grannar och få käka lite kyckling. Det vankas lite tårta, lite morsdagsfirande. Och sen ska du ut på en ridtur, tror jag, i solvädret. Som det ser ut, ja. Och jag tar hand om kidsen. Helt perfekt. Jämn fördelning. Ja. Oavsett så tycker jag, vadå? Att vi ska tumma upp om vi gillar videon. Och så starta den lilla plingelingklockan om ni redan prenumererar på kanalen. Men om ni inte gör det, så prenumerera också. Gör det. Så hörs vi i nästa video. Må väl. Hej då! Hej öken!